God jul! Hoppas ni har haft en jättebra och rolig julafton. Det har jag och Stella haft. Jag har inte kunnat doppa tassarna och tungan i julmust, tyvärr. Men vi kanske provar imorgon. Då blir det ju dagen efter dopparedagen. Jag tänkte sjunga en julsång, men jag tänkte sjunga på engelska. Det blir första gången jag sjunger på engelska, så vi får se om jag är bra på engelska. Så nu kommer en engelsk julsång. 1, 2, 3, 4, 5. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. I'm dreaming of a white Christmas, with every Christmas card I write, may your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. White Christmas betyder vit jul. Och här i Gävle så är det inte så mycket snö. Bara pyttelite frost på marken. Men det kommer väl snö här så småningom. Ha en fortsatt bra julaftonskväll och natt. Puss och kram. Hejdå!